Ja, god dag allihopa. Mitt namn är Tord Björk från Jordens vänner, sammankallad i EU-utskottet. Och vi har sett det så viktigt att med anslutning till protesterna i samband med EU-toppmötet i Göteborg för 20 år sedan att återaktualisera vilka EU-krav, vad är det för dagskrav och syn på EU som är viktiga att ha idag. Detta ingår i en serie med webbinarier. Igår så hade vi kring Hans Abrahamssons bok som handlade mer om själva händelseförloppet. Men idag vill vi fokusera på det politiska innehållet. Och vi har med oss Elie Sivatt från Jordens vänners bonde- och urfolksutskott. Och Per Hernmar från Nej till EU ordförande. Det är ju så att just själva de politiska kraven är ju trots allt det viktigaste att diskutera. Och i och med att vi nog inte kommer bli så många idag så har vi en viss fördel, för då kan vi ju faktiskt få en diskussion också. Och fråga oss då, vad är det med bakgrunden till de politiska krav som ställdes 2001? Som är viktigt att ställa idag. Så därmed så vill jag att vi kan faktiskt ta och börja. Och jag föreslår att Per Hernmar börjar och inleder diskussionen. Och sen kommer Elie och sen tar vi en gemensam diskussion. Hur länge vi behöver hålla på det får vi se. Okej, varsågod Per Hernmar. Ja, då startar vi lite grann här då. Ja, EU-toppmötet 2001 manifesterade ju både EU-motstånd och antiglobaliseringsrörelsen. Om vi tittar på vad EU egentligen är för någonting, så är det ju en sammanslutning av de gamla kolonialmakterna som hade förlorat i alla fall formellt sina kolonier. Och för att bygga upp en tullmur. Man knöt de närmaste till sig randstaterna genom partnerskapsavtal. Inte för att de skulle tjäna på, inte för att partnerna skulle tjäna på det, men för att EU skulle tjäna på partnerskapet. Och så började man jobba med ganska aggressiva handelsavtal som gick upp på att går ut på att öppna upp marknaden i fattiga länder då för EUs varor och för att de här länderna ska bli underleverantörer då till EU, bland annat, eller framförallt då jordbruksvaror och andra sådana råvaror. Och någon fråga om fri rörlighet utan genom muren, de fyra friheterna, var det aldrig frågan om. Men den är stenhård så att säga, när det gäller, i alla fall inte för EU-länderna naturligtvis, men för de som vill komma in eller leverera varor till rimliga tullsatser. Ja. Sen var det ju väldigt mycket tal om då att 94 när omröstningen var då att det är ett mellanstatligt projekt. Och det kan man väl nästan fortfarande säga att det finns en viss mellanstatlighet i och med att medlemsländerna fortfarande äger. Men man kan ju undra egentligen när Stefan Löfven åker fram och tillbaka, vem representerar han? Representerar han Sverige? Eller representerar han EU egentligen när han kommer till Sverige? Och en lustig grej, ni kan ju gå in och titta på riksdagens dagordning. Man tror ju inte det är sant när man tittar där. Det är hela tiden bara sådana här EU-direktiv som ska implementeras och diskuteras i riksdagen. Riksdagen har ju förvandlats till en slags transportkompani och ska, som behandlar EU-direktiv i stort sett. Så att jag vill verkligen ifrågasätta överstatlighets, om det är så mycket kvar av den. Det sista vi har sett nu när det gäller pandemin då, hur man har kunnat utnyttja den till att få ett genombrott för att EU ska få ta upp federala skatter. Den första skatten är den på plast och man kallar det avgift då, va? Men, och nu kommer väl så småningom de digitala tjänster också. EU har ju försökt ta över EMU, det ligger formellt utanför, va? Men då sa man nej.
Men nu får man ju den här återhämtningsfonden där EU då, det är ett genombrott för EU. EU får ju nämligen nu ta upp egna lån. Egen skatt, egna lån. Det vill säga man kan börja bedriva egen finanspolitik. Och man ville ha en finansminister då, va? Men EU är ju ingen sån som ger sig, utan får man nej så återkommer man. Så att vi kan nog se fram emot att EU när det gäller att ta över EMU kommer att återkomma ända tills det blir ett ja. Va? EMU, ja. Ett fullständigt dysfunktionellt valutaområde. Stora obalanser. Nord vinner. Tyskland tjänar på någon, lyckas trots att egentligen hade de haft D-marken hade den varit skyhögt och de hade inte kunnat exportera sina bilar. Men tack vare EMU så ligger lägre så kan man exportera de här bilarna och tjäna vansinnigt mycket med pengar. Men till missförhållande för de fattiga länderna som blir komplementära ekonomier och kan möjligtvis försörja sig på turistnäringen då, va? Grekland, Italien, Spanien. Det skulle inte påverka den svenska välfärden, sa man 94. Men nu ser vi ju då att man har implementerat public management. Hela förvaltningen, både statsförvaltning, stora delar av förvaltning och kommunal service har ju så att säga kommersialiserats. Och välfärden är kommersialiserad. Och det är konkurrenslagstiftningen som gäller där, både internt mellan olika delar av välfärden, men även gentemot privata initiativ också. Och vi kan ju se vad det har betytt för dödligheten på äldreboendena nu under pandemin. Det är ett resultat av implementeringen av detta. Vi har EUs arbetsmarknadslagar, det skulle inte påverkas, svenska modellen skulle inte påverkas. 2007 fick vi Lex Laval. EU-domstolen dömde att det var fel av fackföreningarna att blockera. Att man hade kollektivavtal som låg mycket, mycket under svenska kollektivavtal. Det fick man böter för och därmed så upphörde alltså monopolet för svenska kollektivavtal i Sverige. 2017 så bestämde man att på det där informella EU-toppmötet att man skulle konjunkturanpassa anställningsrätten. Ja, då har vi LAS som implementeras här och socialdemokratin kommer undan. Man skyller ofta på att det är Centerpartiet, men Stefan Löfven var med på 2017 där, på EU-toppmötet. Det stod också med som en av punkterna på EU-toppmötet om minimilöner. Ja, nu kommer de. Säger man att det påverkar inte kollektivavtalssystemet? Nej, det gör det inte. Men de som inte är med i kollektivavtalen, de råkar ut för det här. Och fackets roll kommer att minska. Och vi kommer att få en parallell arbetsmarknad med de här minimilönerna. Och kanske ytterligare en arbetsmarknad vid sidan av minimilönerna som är ännu lägre. Och vi kommer att få betydligt färre som är med i facket och som är med i arbetsgivarorganisationer. Det kommer att bli en vilda västern arbetsmarknad helt enkelt. Ja, sen så skulle jag vilja säga några saker om EUs jordbrukspolitik. Slår ut stora delar av svenskt jordbruk. Kvar blir bara en del storjordbruk som försöker överleva. Vi får väl se om ens de svenska storjordbruken kommer att stå sig om till exempel Mercosur-avtalet med Brasilien går igenom, Latinamerika. Det är sådana enorma jordbruksresurser som kommer att bli följden när man hugger ner i Amazonas där. Så att det blir inte mycket kvar av svensk jordbruk och det har inte den svenska lantbruksrörelsen fattat vilket enormt hot detta är. Ja, och sen har vi de här handelsavtalen med investeringsskydd, överstatliga hemliga skiljedomstolar som så att säga sätter
gränsen neråt då, miljöskydd. Många länder vågar ju inte liksom fatta egna beslut, lagstiftning när det gäller miljöskydd och sånt där. Jag skulle vilja säga någonting om EUs militarisering som kommer ju ganska kraftigt nu, va? Man talar om, har talat om EU som ett fredsprojekt, va? Men faktum är att man ligger nu väldigt starkt i startgroparna för det här försvarsunionen. PESCO i början på det, va? 2025 räknar man med att kunna sjösätta en försvarsunion då. Och jag är ganska säker på att den enorma upprustning som vi ser nu, va, den är ju, kommer ju vara kompatibel gentemot NATO. Så att, och det finns ju avtal som säger att om inte NATO känner för att ingripa, då kan EU få ta över NATOs stabsfunktioner. Och själva militära fotfolket är ju samma i NATO och i det här EUs försvarsarbete. Så att det är lätt ordnat om EU skulle vilja ha egna. Och EUs policy är ju då att i så fall så ska man kunna göra inryckningar i Nordafrika och österut. Framförallt i Mellanöstern, ja inte Mellanöstern kanske, men det återstår väl att se vad EUs... Och jag vill också bara påpeka en sak, att när Sverige inte skriver under på EUs icke-spridningsavtal när det gäller kärnvapen så hänvisar vi ofta till NATO. Men det är faktiskt som så att 2010 så godkände EU-parlamentet precis samma skrivning som NATOs kärnvapenstrategi. Så att, och vi ser, det var väl till och med i dagarna som Macron kom med sitt gentila erbjudande. Han erbjöd helt enkelt att EU skulle få vara med och använda de franska kärnvapen. Och vi kan vara övertygade om att EUs planeringsbyrå är inte de som lägger fingrarna emellan när det gäller att få chans att planera sånt här, även om sånt inte är offentligt. Det är så med, speciellt med militärplanering, att de ligger hästlängder före det som liksom kommer ut. Så att den planeringen är nog väldigt långt framskriden. Ja, jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag tyckte... Igår så tyckte jag faktiskt det var väldigt bra. Det var någon som hade, om det var Anders Svensson, som hade pratat med Erik Nord på någon intervju, och de tog inte med det i tv. Men han konstaterade att tack vare, vad ska vi säga, jag kommer inte ihåg hur det uttrycktes, men han konstaterade på något sätt att kampen mot islam har lagt en sordin på antiglobaliseringsrörelsen och mycket av det hela. Och jag tror att det finns en ganska stor sanning bakom det faktiskt. För sen kom ju då Irakkriget, va? Efter vilket år det nu var. Och det blev ju helt enkelt kriget mot, som man sa då, islamism. Men det blev mycket kriget mot islam. Och det har legitimerat rasism bland annat, va? Och därför har det blivit ett gissel som har fått väldigt stark fotfäste. Ja, jag vet inte, jag tror jag slutade, va? Det kanske kan räcka för stort. Ja, tack så mycket för detta i alla fall. Tack Per. Det är tacksamt att du just kom in på de här frågorna om militarismen och rasism och sånt också. Det kan ju påpekas att Nätverket Folk och Fred är ju medarna skör, men det är ju inte, vi tar ju inte ställning i frågan om EU eller inte, utan vi står för det, alliansfrihet och att kärnvapen, att man skriver på FNs kärnvapenförbud, och mera allmänt verkar vi för både fred på jorden och fred med jorden. Inte minst har vi satsat på samarbete med småbrukarrörelsen och omställningsrörelsen för civil beredskap. Vilket är en fråga som har kommit där vi förhåller oss väldigt annorlunda än politikerna, som har hävdat att EU kan stå för den här civila beredskapen, en linje som började med Carl Bildt och som de rödgröna har fortsatt, men som vi menar är rena illusioner.
det måste till att man också har en egen, tar vara på sin egen natur och höjer självförsörjningsgraden och står för en egen civilberedskap. Vi kan inte bara tro att en kris uppstår bara i Sverige. Det är väldigt vanligt att kriser uppstår i många länder samtidigt. Och då kan vi inte åka till Finland och säga att nu vill vi ha ert beredskapslager när vi har lagt ner vårt eget. Med hänvisning till att EU ska stå för någonting sådant. Så att vi tar ställning i sakfrågor men inte allmänt då. Men däremot så tycker vi att det är väldigt viktigt med folkbildning av den här sorten som vi har idag. Och ser fram emot den ur den synvinkeln. Jag har alltså varit med och är aktiv i nätverket Folk och Fred också. Men nu lämnar jag över ordet till Jordens vänner och Elli Sivat som är sammankallande i Jordens vänners bonde- och urfolksutskott. Så välkommen Elli. Ja, tack så mycket Tord. Hoppas att ni hör mig bra. Då tänkte jag sätta igång och det är nästan lite tråkigt för att Per och jag, vi är så överens. Så att, ja, men vi får se. Om man tittar tillbaka till 2001 så var största eller viktigaste parollen i alla fall för min del och mitt deltagande i Göteborg var gör inte miljön och välfärden till handelsvara. Och som Per var inne på, vi har sett privatiseringar och avregleringar i EU. Medlemsländer som, eller så som inte riktigt var medlemsländer än, fick krav på sig att öppna upp sin offentliga sektor. Vi har sett många diskussioner om att marknaden ska lösa alla problem, bland annat klimatfrågan. Vi har ett handelssystem i EU, ETS. Som egentligen knappast har fungerat och så vidare och så vidare. Så den privatiseringen av regleringen har skett på många områden. Då 2001 så var globaliseringsrörelsen kan man säga som starka skulle jag vilja säga. Det hade varit stora protester mot IMF, Valutafonden, Världsbanken, inte minst i syd och mycket mot strukturanpassningsprogram som också var del av den där nyliberala trenden och nyliberala politiken. Världshandelsorganisationen hade varit stora protester mot, inte minst i Seattle. Och Göteborg kan sättas i den här kedjan liksom, av protester mot en globalisering, mot en ekonomisk globalisering. Som främjar storföretag, främjar handel, men på bekostnad av människan och miljön. Det är egentligen lite intressant att tänka tillbaka på den kritiken som fanns då och sen titta på Donald Trumps retorik till exempel, som var mycket åt, egentligen åt samma håll. Men det är lite av en annan fråga. Ja. Den EU-kritiken som fanns då, bland annat inom Jordens vänner, byggde på dels en kritik mot överstatlighet inom EU. Att mycket mer makt förflyttas bort från folket och blir mer koncentrerat i Bryssel och som Per var inne på, man märker det i riksdagen. Mer och mer direktiv som implementeras där. Jordens vänner drev också en EU-kritik om att det vi kommer att se är den minsta gemensamma nämnare. Och det betyder kanske för miljöområdet att man inte längre kan gå före utan man, vissa som går före måste sänka sina standarder istället. Och det har vi också sett hända efter det. Bland annat vad gäller as- och färgämnen, vad gäller ekologisk mat så har standarden blivit lägre. Och så vidare. Sen var det handel och den diskussionen som pågick i globaliseringsrörelsen där kritiken var mycket att genom handelsavdrag så främjar man storföretagsmakt och på bekostnad av arbetsmiljö och miljöfrågor. Det är de sakerna som hotas framförallt av ökad frihandel.
Och man betecknade det som ett race to the bottom, att man konkurrerar med varandra till lägsta standard, och man har sett det i utvecklingen av jordbruket till exempel. Ja, Per var inne på imperialism och ett kolonialt syn på världen, och jag kan bara hålla med att man försökte säkerställa att EUs företag hade tillgång till råvaror. Även om det kom en förnissa om att titta på oss, vi är så demokratiska. Men det var inte så mycket diskussion om effekterna i andra länder. Om man då hoppar framåt och tänker på hur det ser ut nu i Europa, så vill jag börja med att prata om flyktingpolitiken. Och som Per var inne på, vi har stängt våra gränser. Och man hör inte så mycket om det, men det är väldigt många människor som dör i Medelhavet. Ett tag så var det väldigt populärt att prata om antalet människor som dog på gränsen mellan Mexiko och USA. Och man märkte det liksom i sina sociala bubblor liksom, att det pratades en del om det. Men det var inte så mycket upprördhet eller kunskap om hur EUs gränser är militariserade. Och då var det så att det har dött ungefär drygt 7000 personer på gränsen mellan Mexiko och USA. Medan i Medelhavet och andra gränser in till Europa hade dött ungefär 34 000. Så skalan är faktiskt helt annorlunda, och det här hör man sällan i den offentliga debatten. Om man tittar på ett annat exempel, jag läste häromdagen något reportage om Trumps mur mellan Mexiko och USA. Då visade det sig att man säljer stegen på den mexikanska sidan. Trästeg som man sätter upp, klättrar upp och hoppar över. Och det går. Så ser man gamla slitna stegen ligga där i gränslandet. Medan om man tittar på EUs gränser, så är det flera lager av taggtråd som är helt omöjliga att komma över. Så det är en helt annan ordning faktiskt på hur EU skyddar sina gränser och hur USA skyddar sina gränser. Det som sker just nu är också pushbacks som det kallas för, att man försöker trycka tillbaka bokstavligen de som flyr krig och kriser i sina länder. Använder vapen, trycker tillbaka folk in i Medelhavet och så vidare. Och så vidare. Och då kan man fråga sig, vad kommer att hända med EUs medmänsklighet framöver? Kommer man att försöka åsidosätta asylrätten, rätten att söka asyl från krig och konflikter? Som Danmark börjar man ha områden utanför EU dit man ska söka sig för att kunna söka asyl, istället för att man tar sig över en gräns och får rätt att söka asyl i ett land. Hur tittar vi på framtiden? Liksom, hur kommer det se ut när klimatförändringarna slår till, när den biologiska mångfalden får det tuffare och tuffare, och folk kommer inte kunna försörja sig eller bo kvar i många områden? Vad kommer det göra med vår mänsklighet? Kan man fråga sig. Ja, förutom Fästning Europa så vill jag också lyfta covid-19-situationen. Så också där så ser man att det är ytterst ojämlikt. Man ser ojämlikheten inom länder, till exempel inom Sverige, att de som drabbas värst är de som inte har något val, de som måste ta sig till sina jobb. De som måste åka kollektivtrafik, inte har egen bil, inte har liksom, som jag själv till exempel, ett medelklassjobb där man kan sitta hemma och jobba, utan när man är busschaufför och måste vara på plats. Men man ser det också globalt förstås, och då kanske framförallt i möjligheten att hantera covid-19-pandemin. Vilka resurser finns det? Och redan där finns en stor ojämlikhet. Men sen är det tillgång till vaccinen. Där
de rika länderna har lagt beslag på merparten av vaccinen och man delar i stort sett inte med sig. Man gör inte heller så att man faktiskt släpper patenten. Det finns en internationell rörelse som försöker kampanja för det. Att faktiskt de rika länderna som producerar vaccinen framförallt, att de faktiskt ska släppa patenten för det här så att man kan producera billiga mediciner i andra världsdelar också. Och det har gått ganska väl i USA där till exempel Joe Biden har nämnt något sånt att men vi kanske borde släppa patenten. Men EU är helt ointresserad. Och Sverige är inte intresserad av det heller. Så det betyder att återigen att de stora företagen ska göra vinst på den situationen som vi är i nu. Ja, om man då tänker att den nya EU som vi har nu så har det ändå hänt några saker som man kanske ska kunna se från den positiva sidan. Och bland annat är det så att i krisens spår de senaste åren så har det börjat pratas om en grön ny giv. En klimatomställning där man ställer om industrin och samtidigt minskar utsläppen betydligt. Där har retoriken blivit mycket bättre får man väl säga, tycker jag i alla fall. Sen är frågan liksom hur det implementeras i verklighet förstås. Men retoriken har blivit mycket mer social och ja, mycket mer medvetenhet om klimatfrågan. Och så det är en viss fördel. Man har lagt enorma resurser och ger också då resurser till en del omställning av gamla industrier till exempel. Men om man då tittar in i detaljerna och tittar till exempel på jordbrukspolitiken som är med i den gröna nya given, så ser man att där vill man se digitalisering och storskalighet. Så där är det inte prat om social medvetenhet eller att främja småbönder gentemot stora industriella jordbruk. Så återigen är man tillbaka i samma sits lite grann, att det är stor företagsmakt, stor drift som främjas framförallt. Det som man också ser och det som Per var inne på och lyfte förträffligt är den där trenden att mer och mer makt ska till Bryssel. Det blir aldrig mindre makt, utan det blir bara mer makt i stort sett. Man ser det i handelsfrågan där EU försöker dra till sig mer och mer rättigheter och förhandla handelsavtal. Man försöker instifta en handelsdomstol till exempel. Efter debaclet med TTIP, handelsavtalet med USA och CETA, där EU-kommissionen fick på sina fingrar lite grann, så försöker man skapa en överstatlig investeringsdomstol. Man ser det också i skogsfrågan. Och det här är ju särskilt viktigt för Finland och Sverige där vi har skogsbruk kvar. Det som EU försöker göra nu är att dra in skogen i jordbrukspolitiken. Jordbrukspolitiken är, som ni vet, överstatlig. Det här är en ganska stor fråga, men överskuggas lite grann i EU-diskussioner för att de flesta länderna har ingen liksom, produktiv skog eller inte mycket. Så förutsättningarna är helt annorlunda i de flesta länderna jämfört med Sverige och Finland. Samtidigt så har vi några få småskaliga skogsbönder kvar, men inte är de många. Man ser också ökad överstatlighet i gruvpolitiken där man ser att EU ser bland annat Sverige som leverantör av material framöver. Sällsynta jordartsmetaller och andra fyndigheter som ska utvinnas. Och det är inte bara Sverige utan samma diskussion finns i Irland till exempel. Men som sagt,
bara att den diskussionen pågår, att man ser ett område som leverantör för hela EU, sprider ju den koloniala synen och storskaligheten. Så man kan fråga sig, kommer EU att rädda oss? Och jag tycker att svaret kan vara ett ganska tydligt nej, just på grund av demokrati och de trenderna till storskalighet, istället för att hålla sig nära där besluten drabbar människor. Sen kan man fundera på vad finns det för EU-kritik idag i Sverige? Och det vore intressant att ha lite mer diskussion om det sen. Det är såklart ett ganska tufft läge för EU-kritik. Dels för att man förknippas rätt lätt med Sverigedemokrater som har lagt i vissa fall försöker lägga patent på EU-kritiken. Eller gjorde det i alla fall fram tills de blev inbjudna av Moderaterna att ingå i en koalition. Då tonade de ner sin EU-kritik också. Men det finns fortfarande inte mycket utrymme. Så snart man är EU-kritisk så finns det någon tendens i den offentliga debatten att till exempel förknippas med Putin eller vad det kan vara. Så det är mycket, ett mycket tufft läge att vara EU-kritiker idag. Ja, jag tänkte att jag kan stanna här och så får vi diskutera tillsammans. Tack Kelly. Då är det så att två korta saker. Det ena är att vi har faktiskt försökt att bjuda in folk som är för EU, men det har varit lite i sista stund kanske också. Benny Andersson från Clarté till exempel. Det enda jag vill säga inför debatten är att det är viktigt att se svagheterna hos folkrörelser ibland. I termer av att det är lätt att fastna i att man har rätt. Men i politik så måste man ju också få rätt. Så det räcker inte alltid med att liksom ha de rätta ståndpunkterna. Det måste också till någon form av förmåga att se vad som är politiskt möjligt också. Jag hävdar ju att detta är själva kärnan i folkrörelser, att det är försöka leva som man lär och försöka förändra samhället. Det är liksom själva poängen, vilket dock är synnerligen svårt idag när man delar upp det här väldigt mycket och professionaliserar påverkan och det blir moralfrågor och så vidare. Så att det är inte lätt. Men därför glädjer mig väldigt mycket att vi har Johan Lönnroth här som också har velat komma till tals. Som jag vet har annorlunda synpunkter, det är jättevärdefullt. Så Johan, varsågod. Du behöver sätta på mikrofonen. Nu? Ja. Hör ni mig? Jo, först ska jag säga att även jag är EU-kritisk på många av de punkter som både Ellie och Per tog upp. Men annars så har jag ett väldigt annorlunda perspektiv. Jag vill först påminna om, eftersom många talar om att EU är någon slags nyliberalism, att en hängiven motståndare till EU var Margaret Thatcher. Hon kallade EU för den nya Sovjetunionen. Och om det var någon som såg den här tv-filmen om Brexit som visade tydligt hur den brittiska storfinansen, alltså finanskapitalet i London, de ville ha Brexit av det enkla skälet att nu har ju EU börjat jaga de här skatteflyende storföretagen genom att kräva att de ska betala skatt i de länder där de producerar. Och det här gillar inte då det brittiska finanskapitalet. Den andra opinionen som ledde till Brexit, det var ju arbetarklass i stora delar som ville stoppa invandringen. Så det var en slags koalition mellan invandrarfientlig opinion och storfinansens agerande. Och det är ju faktiskt så att allt det ni säger som ni pådyvlar EU
Det har mycket lite med EU att göra. Jag kan börja med privatiseringarna och new public management och så vidare. De avgörande besluten som ledde till privatiseringarna och konkurrensutsättningen togs under regeringen Bildt åren 1991-92. Och Sverige gick ju så småningom längre på till exempel skolområdet än vad något annat land i EU gjorde. Va? Så att det här med att man skyller allt jävla elände på EU, det är i grunden ganska fel. Låt mig också ta det här med medmänskligheten som Ellie nämnde. Jag menar, orsaken till medmänskligheten i Europa, det är ju alltså i länder som Ungern och Polen och Danmark, där man driver en reaktionär flyktingpolitik. Och visserligen så kan man ju säga att EU har inte lyckats motverka det här. Ylva Johansson har ju förtvivlat försöka få till stånd någon slags mer rättvis fördelning. Men alltså det är ju inte EUs fel, utan felet är ju de här reaktionära regimerna och opinionerna. Jag vill också ta upp det här med överstatligheten. Alltså alla... Jag kan för övrigt rekommendera en före detta grekisk finansminister som heter Yannis Varoufakis, som har skrivit mycket böcker om det här, och jag är också aktiv i hans organisation som heter DiEM25, där även ett antal ledande vänsterfigurer runt om i världen är aktiva, bland annat Naomi Klein och vad heter han nu i USA? Skitsamma. Och där driver vi frågan om att den här valutaunionen, den funkar inte precis som Per nämnde. Och att det inte funkar, det beror ju på det att ska man ha en gemensam valuta och en gemensam penningpolitik, då måste man också ha en gemensam finanspolitik så att man kan flytta pengar från till exempel då Tyskland till Grekland, eftersom Tyskland gynnas så väldigt mycket av den här ur deras synpunkt svaga valutan. Så att min slutsats är ju då av detta att vi måste helt enkelt göra om, bygga om EU på ett grundläggande sätt. Och det gäller också klimatpolitiken. Alltså alla är överens om, visst vi kan vara kritiska mot EU och ännu mer mot ett antal medlemsländer. Men det alla är tämligen överens om, ni kan till exempel tala med Thomas Sterner som är miljöprofessor här i Göteborg. EU är utav de stora spelarna den mest positiva kraften i klimatpolitiken. Så att min slutsats är att vi måste se till att bygga om EU. Och att jag anser då att hela det här stacket om att Sverige ska lämna EU, det är dags att överge det nu. Jag skulle vilja fråga Ellie och Per, vad är det egentligen ni vill vi ska göra? Ska Sverige lämna EU och bygga upp någonting helt annat? Och i så fall ihop med vilka? Så att nej, det är dags att förändra EU, inte lägga ner den. Ja, jag ser att Per Hernman har satt tummen upp. Är du alltså positiv till Johans? Eller satte du fel? Det är så att man kan alltså raise hand. Om ni tittar på reactions nere, längst ner i menyn där, så är det raise hand. Det är då man vill prata, och sen finns det också en tumme. Då håller man med talaren. Och ja, man kan skratta och vara lite festlig och allt möjligt där nere. Jag ser nu att Per ville tala, så jag ger Per ordet. Du måste sätta på mikrofonen, Per. Den är... Tack. Ja, på din fråga, Johan, så behöver vi inte naturligtvis diskutera själva utredet, men för våran del så ser vi framförallt det nordiska alternativet. Vi har en betydligt längre erfarenhet av samarbete än vad EU har, och då på ren mellanstatlig nivå så att säga. Och vi behöver inte räkna upp allt som har åstadkommits, fri arbetsmarknad med schyssta lönevillkor och ja, ingen pass och sånt där, va? Så att
Jag tror att vi skulle klara det här mycket bättre. Och en annan sak som jag skulle säga, du tog också mycket riktigt upp att det går inte bara på ett enkelt sätt att beskylla EU för allting. Därför att när vi gick med i EU så fick man chans att implementera en del saker. Importera från Storbritannien, alls riktigt. Men det är ju det som är nu som var aktuellt för EU. Det var ju därför vi gick med i EU, för att vi skulle, till full skulle kunna implementera de här sakerna. Det var ju mycket som hände redan på 80-talet. Man avreglerade ju bankväsendet, och det var ju också en del i förberedelserna för att kunna närma sig EU och så småningom kunna gå in då, va? Och nu ser vi idag vad den här avregleringen av bankväsendet har betytt, när så att säga bankerna, så att säga staten, har avhänt sig liksom att man tillverkar krediter och sånt där, va? Utan det är fritt för bankerna och härja fritt och med aggressiv utlåning då, va? Och det redan vi har ju varit väldigt nära vid några tillfällen för riktiga bankkrascher här i Sverige. Men vi ser ju nu då hur vi har ju den här stabilitetspakten som liksom gör att man krymper liksom statens möjlighet att offensivt försöka bygga ut infrastruktur. Tåg till exempel, dubbelbanor och sånt där. Va? Men nu ser vi under corona, pang! När de plötsligt lättar på stabilitetspakten. De bara knäpper med fingrarna, finansministrarna runt om i Europa och plocka fram hundratals miljarder. Så jag skulle vilja säga att den här återhämtningsfonden, det är ofantliga pengar. Men ni ska betänka vilka ofantliga pengar det kommer att kosta att genomföra en konsekvent klimatanpassning och klimatförändring av hela det europeiska samhället. Där räcker inte den europeiska återhämtningsfonden mycket längre än till en enkel dörrmatta i det här fallet. Och då ser vi alltså, tack vare stabilitetspakten så kommer vi alltså inte att kunna genomföra några egentliga stora samhälleliga investeringar för att klimatanpassa Europa. Det är ett exempel på vad EU innebär i praktiken. Att hålla tillbaka nödvändiga förändringar bara för att skeppa över pengarna till storfinansen istället. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag kan ju stanna där, så annars blir det så långt. Ja, tack så länge. Nu så. Då släpper vi in Johan igen. Ja, tack. Alltså de avregleringar som skedde i Sverige på 80-talet, kreditavregleringen kom 1985 och sen kom valutaavregleringen 1986-89. Det hände över i stort sett hela världen. Och det var möjligen så att man hade kunnat senare lägga det, men alltså det läckte som såll. Det funkade inte, därför att den globala kapitalmakten och den globala finansmarknaden hade vuxit till sådana enorma proportioner att helt enkelt de små öppna kapitalistiska nationalstaterna av Sveriges typ inte klarade av att stå emot. De skulle ha försvunnit av sig själva, och det gjorde de också överallt över hela världen. Och min slutsats av det är att de demokratiska motkrafter som måste byggas till det här enorma globala kapitalet, det måste byggas delvis över nationalstaternas nivå. Vi måste få en mer demokratisk överstatlighet. Så jag vill alltså ha en starkare EU-parlament och som kan bedriva en progressiv politik. Och eftersom nu Per nämnde också den här stora upplånade fonden som EU till slut fick ihop. Jag påstår mycket bestämt att hade detta gått i stöpet så hade vi drabbats av en enorm massarbetslöshet under coronan. Och den hade varit oerhört svår att ta sig ur utan det här räddningspaketet. Nu gäller det ju att se till att det får en grön inriktning, det här paketet, va? Och utöver det så behöver också Sverige, som har en låg
skuldnivå relativt sett. Vi behöver också egna stora gröna investeringar, men alltså det kan samordnas så att liksom att peka på Norden eller något annat som något slags alternativ till EU, det är, påstår jag, det är inte realistiskt, utan vi måste utveckla den här politiken både på europeisk nivå och på global nivå. Jag är med i en annan förening som verkar för global demokrati, så vi behöver alltså globala demokratiska institutioner, och vi måste ha ett starkare och mer demokratiskt EU om vi ska kunna klara den här enorma klimatkrisen som vi lever med. Tack. Då var det Stig Broqvist. Ja. Dels vill jag säga att det viktigaste att vara emot är ju den politik, den här nyliberala politiken och allt möjligt, än själva EU-medlemskapet i sig. Va? Men sen tror jag ju, jag tror inte att det går att förändra EU. Skulle det gå, vore det fantastiskt, men det hyser jag inga som helst illusioner om. Och sen när det gäller att EU skulle vara bra på miljö. Nej, jag minns ju när Miljöpartiet ändrade sin EU-politik och Maria Wetterstrand och Peter Eriksson sa att ja, EU är i varje fall bra på miljö. Ja, då slutade jag definitivt att rösta på det partiet som jag hade gjort innan en del år. För hela EU går ju ut på att öka handeln så mycket som möjligt. Det vill säga öka lastbilstrafiken, öka dieselgasutsläppen och så vidare. Och sen den här så kallade gröna given som EU har gått in för, det är bara att satsa på vissa väldigt storskaliga lösningar. Och miljörörelsen har sedan 70-talet gått in för ett resursbevarande samhälle, och ja, det var en bok, Lågenergisamhälle men hur och så. Jag tror det är nödvändigt att både minska energiförbrukningen, minska transportbehovet. Vi har inte behov av att varor fraktas kors och tvärs över jorden hit och dit, utan vi behöver bli mycket mer självförsörjande. Sen är jag absolut inte emot all handel, men det ska vara en mer solidarisk handel. Ungefär så som ALBA-länderna med Kuba och Venezuela och så där har bedrivit. Och det vi ska vi ha samarbete, men sen när det har Johan Lönnroth en poäng i att väldigt mycket av de här galenskaperna, de togs beslut om innan vi gick med i EU. Till exempel det som småbrukarorganisationen Nordbruk så ofta pratar om, kapitalliberaliseringsdirektivet, som innebar att vem som helst i princip fick köpa jordbruksmark. Tidigare var det ju så att för att köpa jordbruksmark måste man vara bosatt där och man måste kunna odla jorden. Nu blev det fritt fram för spekulation och slog ut massor av småbrukare. Och sen var det ju många andra tokiga beslut som togs innan EU-inträdet också. Men att sen EU har förstärkt det här, sen att de skyller på EU, det gör de ju, men de vill driva den politiken. Det var ju därför de också gick med i EU, för att få stöd för att ytterligare förstärka och driva den nyliberala politiken. Och sen slutligen vill jag säga angående kravet på utträde. Ja, jag vill inte vara med i EU, men att nu driva kravet på utträde och försöka få en folkomröstning, ja, då skulle vi bara förlora den, det är ingen idé. Däremot menar jag, om Sverige drev en politik där vi gick emot en massa onödiga hinder för att köpa lokalt och allt möjligt,
Och om då EU säger nej, nej, så får ni inte göra, ja, då skulle vi ha mycket bättre möjligheter att driva, säga att ja, okej, i så fall så tar vi en folkomröstning om utträde. Om man till exempel förbjuder kommuner att upphandla lokalt i första hand och så vidare. Tack för ordet. Då är det Erik Kylin. Ja, jag vill också svara eller kommentera på Johans inlägg. Att jag ser också att EU är ju en kraft för väldigt mycket gott som kan stå emot kanske Kina eller USA när det är någon galning som sitter som president där. Min fråga är bara ifall EU har tillräckligt mycket gott i sig för att vara en progressiv kraft i den tid av förändring vi befinner oss i. Alltså att det är så himla mycket saker som behöver förändras där jag upplever att EU står i vägen oavsett om intentionerna är goda eller oavsett om... Så jag utan att gå in i detaljer så jag tror att ni förstår vad jag far efter det, att EU är mycket står i vägen helt enkelt för den positiva förändring vi behöver. Då hade jag satt upp mig själv. Ja, det är kanske dags att vi också ser lite sanningen i ögonen i termer av att vi är mycket, mycket mer tillbakapressade än vi tror. Och inte minst i Sverige. Det är ju som Jonathan sa här. Johan sa, så är ju inget annat land i hela världen som har ett skolsystem som vårat. Jag har varit lärare i Norge från början och kom sen till Sverige och fick ju höra såna här underheter som att jag skulle behandla eleverna som kunder. Totalt obegripligt system för att omvandla en skattebetalande skolan till en vinstmaskin åt riskkapitalbolag som tar ut vinsterna till skatteparadis och så. Och det kan vi inte skylla på er. Det är en svensk utveckling här. Och jag har ställt mig samma fråga också. Hur kommer det sig att det är just Sverige som för första gången någonsin man använder rena polisstatsmetoder, inte minst i rättegångarna efteråt, i samband med toppmöte och stormade en folkrörelselokal? Det har inte förekommit varken i Sverige eller i toppmötesammanhang förut. Så det är någonstans så har det ju skett en snabbare svängning i Sverige på flera områden än i något annat land. Och vad gör vi då? Jag tycker då att man måste ju titta lite mer konkret också på det då. Man kan ju se det som att den här omsvängningen, att den centrala omsvängningen för att kunna sätta emot, det är ju då den här förändringarna. Det är väl idag är allmänt erkänt, även de som genomförde dem, att de gjorde det i fel ordning. Först släppte de loss kapitalet fritt, sen började de komma och fumma om hur de skulle reglera det. Det blev ju ganska katastrofal politik det där. Men avgörande är ju att skedde det här i hela världen och försökte man stå emot, som till exempel man gjorde i Frankrike 1900, så gick det ju inte. Då kom vi in på det här med att ha rätt och få rätt. Det visade sig vara mer omöjligt att stå kvar för den gamla typen av självständig finanspolitik då. Man hade kunnat gjort det bättre kanske. Men när det gäller handelspolitiken så är det inte riktigt så. Där är EU drivande i en riktning som är väldigt katastrofal, som har blivit värre och värre. Det syns ju nu i frågan om patentlagstiftningen på vaccin. Där ju EU inte vill släppa på det, men till och med USA är beredda att göra det. Detta är ju med erfarenheterna från AIDS och HIV-medicin, där ju medellivslängden i Sydafrika minskar från 68 år till 53 år, ända tills man lyckas skapa effektiva kampanjer och bröt den här monopolet och kunde få till medicintillverkning som gjorde att man kunde
få gå upp medellivslängden till 65 år igen då. Eller någonting sånt där i alla fall. Så att det finns ju en tillbakagång som är allvarlig, och jag har speciellt arrangerat mig i östeuropeiska frågorna. Jag har varit med i ett socialt forumnätverk som har verkat sedan 2010 då med länder som Ungern och Ryssland och Ukraina. Och då blir det väldigt tydligt att EUs handelspolitik i förhållande till Ukraina är rena katastrofen. Den nya regeringen då införde 2016 ett förbud mot export av timmer för att försöka skydda sina skogar och även skydda sin vidareförädlingsindustri. Det vägrar EU att gå med på, för man vill ha det där timret till sin egna industri. Det finns den här oförmågan då att acceptera någon form av ekonomisk lösning på Ukraina-krisen, där man går in benhårt för att förvandla Ukraina till tredje världens land och billig leverantör av utbildad arbetskraft i små sektorer, och vill framförallt då, som den här nya presidenten Poroshenko ville från början, specialiserade på jordbruk, och jordbruk blir ju då utsatt för perfekt konkurrens och innebär att man blir för evigt fattigare och fattigare. Och det är det som ligger i hela handelspolitiken, med patentlagstiftning som förbjuder de här länderna att utveckla sin egen industri. Så man har i grunden en extremt rasistisk världsordning som man konsekvent stödjer. Och ibland värre än USA. Det är det som gjort att vi Jordens vänner nu är mer accepterade. Förut främst i Europa var väldigt, väldigt för federalism och så. Men i och med kritiken mot handelspolitiken i övriga världen har man ju svängt. Och vi ser också en mycket, mycket värre propaganda för västvärlden mot för detta kolonialländerna. EU-parlamentets resolution är rena rama rasismen, där man liksom totalt är ointresserad av vad som händer i förhållandet med nord och syd. Man stänger i praktiken av någon form av jämlik relation med hela det som har den antikoloniala rörelsen, till förmån för en försköning av den egna ideologin och en svartmålning och en demonisering av Sovjet och Ryssland. Så att på det där sättet verkar man vara väldigt extrem och leder världen in i en dubbelhet, där man påstår att folkrörelserna som var de drivande kraften bakom sociala rättigheter och det som ledde fram till den odelbara mänskliga rättigheterna i FN. Det var ju folkrörelserna och inte minst den antikoloniala kampen som ledde fram till de mänskliga rättigheterna. Det påstår man är en sorts europeiska värden. Men det var det inte. Det var ju faktiskt antikoloniala folkrörelserna överallt som står för de värdena. Men man försöker lägga monopol på det där och skapa motsättningar och en spänning som man inte klarar av längre. Och nu vet man väl inte riktigt hur man ska göra det här framöver. Ska man ha handel eller inte med Kina? Så jag tror att frågan är väl felställd om det med godhet. Någonstans finns det vikt att respektera att det finns olika saker. Jag har undersökt det här DM ganska noga och blev upprörd över att man inte hade en enda östeuropeisk politiker med på scenen när man avslutade sitt bildande möte. Det var 12 politiker från Västeuropa och inte en enda från Östeuropa. Och det var bara 10 mil från polska gränsen. Samtidigt har man nu gjort en jättebra sak här. Man är på gång och genomför en mycket bra aktivitet tillsammans med andra i Progressiva International, med det DM som är drivande, uppfattar det som, kring hela vaccinfrågan. Och det är mycket beundransvärt och mycket bra. Och då kan man fråga sig, vad gör vi nu då? Är vi så tillbakagångna att vi bara kan jobba i enstaka småfrågor och där försöka göra någonting och backa och backa? Ungefär som Attack gjorde i Göteborg 2001, när man vägrade ställa sig upp bakom de antirasistiska kraven och antimilitaristiska, och ansåg att man bara skulle ägna sig åt begränsade frågor. Och som vi ser att Friday for Future gör lite grann. Och är det alltså en ren illusion att tro att man kan stå upp mot EUs förfalskning av historien, mot EUs rasistiska handelspolitik?
utan man måste begränsa sig till mindre frågor så att säga. I hopp om att någon gång då få den här alliansen och få den här möjligheten att kunna stå emot mera än man har gjort hittills. Vi får väl se. Johan, du ville säga något kanske? Ja. Mikrofonen behöver vi sätta på. Jo, jag bad om ursäkt för att jag pratar så mycket, men jag är så engagerad så att jag kan inte låta bli att prata. Och vi är tacksamma eftersom vi är misslyckade. Så... Okay. Men på allvar, okay. jag tror att ingen tar illa upp det, för att vi hade ju hoppats få tag på någon som var för EU. Okej, alltså det är ganska, tycker jag, konstigt det här med att man påstår att det är EU som styr världens handelspolitik, eller för en del WTO eller Internationella valutafonden. Hans Abrahamsson är också lite för mycket, enligt min mening, inne på att liksom tillskriva de här ideologiska överbyggnaderna allt för stor roll jämfört med kapitalismens spontana krafter. Det är kapitalmakten som är den främsta makten bakom handelsmönstren. Det är kapitalmakten som står för patentreglerna och alltihopa det här. Sen försöker EU ofta ganska halvdant hantera det här och göra det lite mer rättvist. Men det är väldigt svårt med medlemsstater som är så bakåtsträvande som många av dem är. Så att jag åberopade lite, om ni kanske märkte det, den gamla marxistiska tanken att det är produktivkrafter och produktionsförhållandena som förändrar världen, och sen så de här olika politiska överbyggnaderna, det gäller både riksdag och kommunalförsamlingar och EU och FN och så vidare. De är då försök att bygga lite demokratiska motkrafter. Sen så vill jag också påminna om när det gäller imperialismen. Jag röstade också nej 1994, och mitt främsta argument var just det här. Det var gamla kolonialmakter som reste tullmurar och så vidare utåt. Men det har faktiskt förändrats på ett ganska dramatiskt sätt nu när en massa östeuropeer och sydeuropeer har kommit med. Och ni ska också komma ihåg det att några av dem som drev på för Brexit, det var gamla lorder i överhuset i Storbritannien som ville återupprätta det brittiska imperiet. Och de trodde då att det skulle ju aldrig gå inom EUs murar, utan då måste vi vara självständiga. Sen vill jag också säga det här att Tord har alldeles rätt i kritiken av Diem. Det är inte bara så att de är allt för västeuropeiskt dominerade, de är också allt för grekiskt dominerade. De har ju ett eget parti i Grekland som har kommit in i det grekiska parlamentet. Dessutom är det lite för patriarkalt. Han Yanis Varoufakis är inte särskilt mycket feministisk, kan jag också tycka. Han är lite egotrippad också. Men det är väldigt intressanta tankar som jag rekommenderar. Och att de inte får med sig östeuropeerna, det beror ju just på det här att i Östeuropa, det kan ni ju se vad som hände nu i det senaste tyska delstatsvalet och så. I det före detta Sovjetunionen så finns det en djup skepsis mot allt som liksom luktar kommunism eller kollektivism och så vidare. Och därför så är det väldigt svårt att få dem engagerade i Diem. Men sen till sist då, alltså till er som säger att EU är oreformerbart. Ja, jag vill påminna om vad många sa när rösträttsrörelsen drog igång i Sverige i slutet på 1800-talet. Det var ganska många som sa att nej, men det tror ni väl aldrig. Det kommer kapitalet eller kyrkan eller staten eller militären aldrig att tillåta att vi vanliga människor skulle få rösträtt. Det tog 40 år stor och svår kamp, och det kommer att ta lång tid att bygga demokratiska motkrafter. Men alltså, ni som påstår att det är oreformerbart, att ni har gett upp på det sättet, vad har ni då för alternativ? Ska vi sitta på våra bakar och ropa ut våra protester och säga usch och fy och gråta över nationalstaternas minskade makt? Nej, säger jag. Vi måste
En annan värld är möjlig och det är vi som ska forma den. Tack, då är det Per Hellman på tur. Tord, jag satt upp mig på listan också. Åh. Men jag har ingen raise hand så jag måste skriva i chatten. Tack. Men Per kan gå först. Okej, Per. Ja, ska du gå före eller ska jag? Du kan prata om du vill. Ja, okej, okay, kör jag. Nej, så här säger jag va, när det gäller vad vill vi bygga? Jo, det är så här att jag anser EU vara en av de största propparna för en utveckling mot framtiden. Inte minst stabilitetspakter och sina direktiv och lobbygrupper som talar om för hur lagstiftningen ska se ut och sånt där va. Jag ser framför mig en möjlighet att bygga ett annat Europa. Jämställda stater på ett mellanstatligt samarbete. Och vi har i så fall en annan möjlighet att få igenom ett helt annat program som krävs för klimatomställning och mänskliga rättigheter och så vidare. Så att jag har ingen som helst rädsla för det. Men det måste ju naturligtvis, som Tord säger, liksom vara på politiskt program som kan accepteras av breda samhällslager. Men jag tror på olika folkrörelser som arbetar med sina frågor, men som samarbetar till en gemensam front, så att säga. Vi måste också se möjligheterna. Det är fortfarande som så att EU-förspråkarna är faktiskt bara 54% drygt i Sverige idag. EU-motståndarna och de som är tveksamma är lika stora. Vad säger det? Jo, det säger det att nej, huvudtygelsen när det gäller EU den är inte så stor som man kan tro. Det finns en ganska stor skepsis faktiskt och tveksamhet, det måste vi inse. Men om vi nu talar Brexit som du tog upp Johan, så är det lätt en populär myt att tillskriva arbetarklassen rasism. Och det finns säkert en hel del sanning i det också. Men vi kommer inte ifrån att folket i rostbältet protesterade mot EUs arbetsmarknadslagar och det som i praktiken leder till lönedumpning då, va? Eftersom man inte kan ha den här rätten att kräva nationella kollektivavtal. Så att det var en stor protest mot EUs både nyliberalism men framförallt då mot som man kan tolka som rasism, men som var kritik mot att EU har raserat fackföreningsrörelsens inflytande och de möjligheter som en reglerad arbetsmarknad ger då, va? Och sen skulle jag säga också när det gäller EU som en av de värsta propparna i världen. Tänk om vi kunde släppa tekniken fri och alla mellanutvecklingsländer och fattiga länder kunde få tekniken gratis. Jag vet, jag var på någon konferens på 80-talet, men det var någon från Världsbanken som sa, refererade någon från någon av de här fattiga länderna som sa, vi behöver inte era pengar. Ge oss schyssta handelsavtal, handelsvillkor. Så löser vi det. Och det tror jag är det riktiga. EU står för något, för det gamla samhällstypet. Och om man ska stå för det gamla samhällsutvecklingen så att säga, och den här nya Green Deal, alltså vi ska fördubbla energiproduktionen för att uppnå grönare samhälle. Jag förstår inte hur den ekvationen går ihop. Om vi ska uppnå ett grönare samhälle så ska vi ju gå över till lågenergisamhället. Och för att inte tala om de här batteriövergång, massbilism, fortsatt massbilism, men med de här batterierna då istället. Vi vill ha ett annat samhälle, vi vill inte ha den här massbilismen. Och allt annat så här, de tänker sig att köra samma race, bara lite, ändra lite grann. Och vi står inför en stor förtroendekris när det gäller till exempel minimilöner och LAS-frågan inom svensk, som totalt kommer att rasera den svenska arbetarrörelsen och den svenska arbetsmarknadspolitiken.
Vi kan, om vi kan liksom förena oss med de krafterna, så har vi nog en del arga personer som inte tycker att den här utvecklingen leder framåt. Eller mot demokratiska ekonomiska rättigheter. Tack. Vad är Ellie? Ja, nej men det är bra att få lite mot diskussion faktiskt. Jag är väl lite inne på samma spår som Stig Broqvist, liksom att det är kanske inte rätt läge att driva ett utträdeskrav just nu. Men däremot så ser jag inte att man kan förändra EU, så där håller jag fast vid. Jag skulle gärna se ett liksom mellanstatligt samarbete, så istället för den nyliberala doktrinen som man ändå ser i EU, så skulle jag vilja se ett samarbete mellan länder som bygger på helt andra principer. Kanske sätta miljö främst, demokrati främst, men inte handel och finanserna. Jag tror att en viktig grej att tänka på, alltså, så är det realistiskt att tro att man kan matcha EU-apparaten på EU-nivå? Kan rörelserna i EU matcha byråkratin och EU-apparaten? Och ett antal saker som jag tycker är tveksamma i det. Till exempel kan man fråga sig, vilka rörelser skulle det vara? Fridays for Future är en stor internationell rörelse. Men lyckas de rucka på EU-systemet? Lite grann möjligtvis. Men till och med en sån rörelse har svårt att påverka EU på insidan. Sen vad gäller beredskapsfrågan, så tycker jag att det har ju, hela beredskapsfrågan har gjort det så uppenbart att vi måste gå till lokala lösningar. Och då håller det inte att makten ligger i Bryssel. Alltså man måste gå ner till lokala lösningar, och man måste gå ner till sätt för folk lokalt att få inflytande över sin egen situation. Och det ser jag inte hända med EU. Och sen några andra aspekter vad gäller kapitalmakten och handelsfrågor och så. Jag tänker att visst, det kan vara kapitalmakter som sätter spelreglerna och sånt. Men EU lyssnar på dem. Det finns tusentals lobbyister som ibland bokstavligen får igenom sin text, även i EU-parlamentet. Så det att EU skulle vara något skydd mot kapitalmakterna har jag svårt att se. Och sen är det sista punkten då, att, eller näst sista kanske. Om man ser till de grupperna, jag kommer tillbaka till organisationerna lite grann, och de som kämpar liksom för en bättre miljö till exempel på EU-nivå. Då är det oftast lobbygrupper, NGOs, som fokuserar på en väldigt nischad fråga och som fokuserar på att få till stånd jättesmå ändringar i lagstiftningen. Men systemkritiken är i stort sett obefintlig, medan nu skulle vi ha stort behov av just ett systemskifte, att gå till lokalisering och beredskap istället för de där nischade reglerna. Och sen till slut då en punkt om att, som kopplar ihop kanske EU och handelsfrågor återigen, och det är att EU håller sig strikt till Världshandelsorganisationen. Alla direktiv som EU stiftar ska falla inom ramen för WTO. Det ska inte gå att lagstifta emot det. Men ja. Medan vissa latinamerikanska länder lyckas bryta med den där handelsdoktrinen på sätt och vis. Så det hade varit väldigt intressant ifall vissa länder också här skulle kunna göra det. Ja, stannar där. Ja, nu är det så att Thomas Gunnarsson i familjebrukarna har med sig, men du har din hand upp också, Johan. Innebär det att den är upp igen, eller är det...
Den är uppe igen, men jag väntar gärna på andra som talar första gången kommer före mig. Ja, men det är bra, för att då vet jag om det är väldigt bra att vara medveten där, så jag vet när du reser handen igen. Ja. Då är det Thomas Gunnarsson, sekreterare i Familjejordbrukarna. Varsågod. Jag var ju medlem i Nordbruk också, så att var med och starta Nordbruk 97. Så att jag har varit med där länge. Men jag har tre grejer som som dyker upp i huvudet här på medan vi pratar här. Det är ju en intressant diskussion det här. Första, det var ju det att jag läste en Georg Henning von Wrights bok Att förstå sin samtid. Och där efter mycket om och men så kom han ju fram till funderingar om EU, och den skrev, kom ut 92 tror jag den boken. Och då var ju hans fråga, fundering om då Skandinavien skulle bli en koloni eller om man skulle kunna bli en fungerande del av ett EU. Och det där, den frågan uppstår ju gång på gång tycker jag, och den senaste tiden, särskilt då med Green Deal och att ta in skogen i kapp som nu är på gång då, som Torgny kämpar mot intensivt de sista åren. Och vi hade ju en diskussion, jag och han om detta, och han noterar ju att LRF det blev inte en diskussion där organisationen LRF egentligen själva skötte sig utan på medlemsnivå, utan det blir en tjänstemannahistoria, och det blir, man biter inte den hand som eventuellt kan föda en i framtiden som tjänsteman. Det måste man vara på det klara med. Så att jag tror ju alltså att Henrik von Wrights pessimistiska inställning att Skandinavien håller på att utvecklas till en koloni, det är min pessimistiska framtidsbild. Tyst med! Jag måste skälla på hundarna. Två andra punkter, det var då hur vi anpassar oss till EU då. Nämna snälla Rara, kan du komma hit? Kom hit! Vad irriterande. Det var en alldeles speciell händelse som hände för, vad kan det vara, 3-4 år sedan. Jag fick se ett brev, eller ett översatt till svenska från Bryssel eller Europadomstolen eller någonting till Högsta domstolen, där man översatte denna brevet till svenska, och jag satt och läste, klockan var 11:30 på natten och jag var trött, och man skulle ju tagit vara på var detta var skrivet, satt någonstans, det var officiellt. Det stod i alla fall det att är inte de högsta svenska juristerna läskunniga som inte förstår att en dom här nere skall är prejudicerande och skall implementeras i hela den svenska lagboken. Jag läste det ministern 20 gånger och jag fick en chock. Alltså, jag kunde inte få det till annat än att det var Högsta domstolen som obstruerar mot det. Så vi kan alltså inte få gemensamma regler inom EU. Och det är någon som sysslar med något, ska vi se, jag kallar det något kallt inbördeskrig som hållit på sedan 95. Några krafter i samhället måste vara varit negativa till att ha förlorat makten i Sverige någonstans. Jag är inte kompetent att se det, för jag är ingen jurist, jag är lantbrukare, bonde har jag varit alltså. Men det är så, det får någon annan pyssla med och fundera på, för jag är 73 år också snart. Sen var det då den tredje punkten som jag tänkte på, och det var ju då EUs olika avtal med olika länder, och där har jag då en favorit, och det är Jacques Bertelot, den fransmannen. Hans ständiga malande om Frankrikes kontakter med Västafrika och de
de här bondeorganisationerna där som han har kontakt med. Och det var en, han hade, det var ett nytt avtal med Västafrika, jag kommer inte ihåg vad det heter just nu, men som han då beskrev ett år sedan ungefär. Och där är det ju, i och med att jag har varit gammal mjölkproducent, så följer jag ju Arlas funktioner och deras problem. Och Arla har alltså skaffat sig en filial i, jag tror det var Ghana. Och Ghana är då centrum där nere, så att de har handelsavtal och funktioner som gör att de kan sprida produkter från Ghana i flera länder runt omkring där. Och då gäller det alltså att ha en plats där man kan köra då skandinaviska, i detta fallet, ja, inte bara danska och engelska har det varit hittills, och holländska varor också, till Ghana. Och sen sprida det där i områdena där nere. Och det avtalet innebar ju alltså att de afrikanska politikerna har skrivit på, och det är ingen, så att det blir ingen införseltull alls. Vilket gör att de här, det finns inte en chans att hålla på med jordbruk ute i bygderna där, utan de är körda, därför att vi har ju skapat ett jordbruk i Europa som innebär att det är enormt mycket maskiner och kemikalier som används i jordbruket, så att jordbruket har blivit en plattform för industriverksamhet utanför jordbruket, och som bönderna har fått skulden för, och som de håller på att flytta, lämna jordbruket och lämna över allting till bolagen. Precis som Tord engagerar sig i och konstaterar till hur det går till i Ukraina, för det vet jag själv att där är det ju John Deere som håller tagit över allt jobba nästan. Eller håller på eller försöker eller något liknande. Men, för att komma tillbaka till Afrika. De här stackars odlarna av jordnötter. När de ska leverera sina jordnötter till Europa. Då har de tull mot Europa. Vilket man får ju fullständigt araben, eller på säga, för man blir ju fullkomligt hysterisk. Vad är det för avtal de har skrivit på? Hur korkade är, och hur korkade är de europeiska politikerna som skriver på sådana avtal? För det innebär ju alltså att man är tvungen, det var någonstans här förra gången vi diskuterade, det var igår, att då blir ju en folkvandring för de länderna, trots att Afrika är ett bra ställe och syssla med både jordbruk och allt möjligt. Men då har vi slagit ut dem istället genom att ha idiotiska avtal, handelsavtal, som gör att de inte kan klara. Utan istället så mekaniserar vi europeiskt jordbruk, så att John Deere och andra storföretag, Bill Gates och Warren Buffett äger ju 17% ut John Deere. Nej, jag var inte meningen jag ska bli upprörd här nu. Utan jag är färdig. Annars blir jag bara fortsätta måla. Tack så mycket. Ja, bra. Jag kanske skulle ha ingripit lite tidigare där, men det är precis som Johan, så är det väldigt värdefullt att få in dina synvinkel också. Så att jag tror det var bra att vi fick lite extra väldigt konkret bild av läget och hur det drabbar i olika delar av världen och så. Johan och därefter Stig. Ska jag bara ta bort min hand? Jo, nu vill jag först säga till Thomas att jag är 83 år gammal, jag är 10 år äldre än du, och jag fortsätter att jobba på att förändra EU, och jag hoppas att du också vill vara med och fortsätter. För att just dina kunskaper är det ju som saknas väldigt mycket i till exempel organisationer av typ DiEM25 eller Demokrati utan gränser. Sen när det gäller arbetsmarknadspolitiken, så ber jag er att fundera lite på, är det verkligen bättre arbetsmarknadspolitik utanför EU jämfört med i EU? Nej, säger jag. Trots allt så har EU efter långa diskussioner antagit ett socialt protokoll där det står vackra saker och man slår vakt om kollektivavtalen och så. Kan man ju säga att det är bara parlamentet som har satt på ett papper. Men det är trots allt ett framsteg jämfört med de väldigt konservativa arbetsmarknadslagar som finns utanför EU. Och var det någon som nämnde Latinamerika? Alltså det finns
Jag har varit på Kuba och föreläst för centralbanken och andra för att tala om för dem hur vi i Sverige organiserar vår ekonomi, för att de har på något sätt insett att de drabbades ju åt av när Sovjetunionen försvann. Och de försökte behålla den gamla planhushållningen och det bara funkade inte, utan de var tvungna då att införa, precis som kineserna har gjort, mera utav marknader och så. Och då behövde de också alltså lagstiftningar som på olika sätt begränsar kapitalets makt. Så Latinamerika är absolut inget föredöme som man skulle kunna peka på. Sen får jag säga till Ellie som tar upp det här med lokala lösningar. Ja, jag är en hängiven anhängare av att beslut ska tas på så låg nivå som möjligt. På arbetsplatser, i bostadsområden, i kommuner och så vidare. Men nu finns det idag globala frågor. Jag nämner i första hand då kapitalmakten, alltså finanskapitalet, som har en enorm makt över världen. Där måste man bygga motkrafterna över nationalstaternas nivå. Och det gäller samma sak med klimatet och det gäller samma sak med pandemierna. Det är genuint gränslösa frågor där vi också behöver beslut på överstatlig nivå. Och då måste de besluten förankras demokratiskt. Den tredje och sista punkten jag ska ta upp, det är det här med hur ska vi ställa oss i Sverige idag till om Sverige ska tillhöra EU eller inte. Jag har läst ganska mycket om vad som hände under Brexit och alla är ganska överens om att Labour misslyckades totalt. De satt och velade, visste inte vad de ville och det gav liksom fritt fram för han, premiärministern och högern, att driva hem sin linje. Och på samma sätt mina egna partikamrater, jag har ju sett stackars Malin Björk som är en jätteduktig parlamentariker som har gjort mycket för kvinnosaken och annat i EU och hbtq-personer. Men när hon skulle svara på frågan då, vill ni eller vill ni inte att Sverige ska lämna EU, då måste hon kunna ge ett svar, inte trassla in sig, inte just nu och så vidare. Man måste kunna säga ja, vi vill att Sverige ska lämna EU, eller nej, vi vill inte det, vi vill utveckla och förändra EU. Och vad jag vill, det har ni redan förstått. Men alltså till er som anser att Sverige ska lämna EU, ni ska väl självklart driva det då. Och då ska det ju ske omedelbart så att ni sen har tid att bygga upp någonting helt annat. Hur det ska gå ihop med ryssarna eller vem det nu är ni ska engagera. Och visst, folkrörelserna, jag är också aktiv i de här Fridays for Future och varit med och demonstrerat och så. Det finns ingen motsättning i att vara aktiv i dem och att verka för ett annat EU. Ett annat Europa är möjligt och en annan värld är möjligt. Absolut. Nej, jag är helt överens om att en annan värld är möjlig. Sen har vi lite olika syn på hur det ska gå till. Jag kan börja med att säga det här när det gäller att påverka, ska man inte, och om man nu tänker sig att, ja, nu är ju inte jag med i Miljöpartiet, va? Jag var det visserligen en gång för länge sedan, va? Men i varje fall, när man då samverkar i en regering, ska man då vara med till varje pris eller ska man lämna? Man kan ju mycket väl tänka sig att man försöker påverka så gott det går, men går det inte så lämnar man vid ett visst tillfälle. Det hade kunnat vara en bättre politik. På liknande sätt ser jag med EU. Jag ser inget fel i att Malin Björk och många andra försöker påverka och göra en hel del bra inom EU-parlamentet. Och lyckas de med vissa saker så visst, det är bra. Sen är det väldigt trögt och svårt att påverka. När det gäller det här med överstatlighet överhuvudtaget, alltså inte bara EU utan riksdag, regering, kommunfullmäktige och allt möjligt. Så, eller är det kapitalet bara som styr? Och, för Johan, du sa att de här överstatliga, eller de här överbyggnaden försöker rätta till lite av galenskaperna som kapitalet leder till. Så har det varit ibland.
till exempel under socialdemokratins gyllene tid efter andra världskriget och så, då gjorde man ju förbättringar för vanligt folk. Men sen, numera menar jag att de här politiska besluten ofta har tagit beslut för att gynna kapitalintressena. Och jag är helt överens om att vi måste ändra systemet. Kapitalismen måste, den är ohållbar. Och ja, det säger för övrigt med lite andra ord även Friday for Future. De säger att systemet måste ändras i grunden. Politiken är inte i närheten av det som krävs. Sen att Greta Thunberg och Friday for Future inte har svar på hur man ska lyckas ändra och hur det ska ändras, och sen inte tar upp fredsfrågan, och det finns en del brister, men Friday for Future tycker jag gör väldigt mycket bra, va? Och medan däremot massmedia har ju gullat med dem ibland och förtiger vad de säger, som till exempel när Greta Thunberg då i FNs generalförsamling, det var väl 2019, första gången, då kom det fram i massmedia att hon var väldigt kritisk till politikerna. Oj, kan hon säga så, sa journalister. De hade inte gjort sitt jobb, de hade ju inte sagt vad hon har sagt i tidigare tal. Hela tiden har hon varit väldigt kritisk mot hur politiken bedrivs. Det måste drivas på ett helt annat sätt. Och jag säger att vi måste ändra systemet i grunden. Nyliberalismen måste bort. Även det är helt orimligt att lönsamhet för stora kapitalägare ska gå före människors behov och naturens begränsningar. Det är fullständigt ohållbart. Och sen vill jag säga att Per Garton sa en gång något bra, han har sagt mycket dåligt, en del annat bra kanske också, men en gång sa han, man kan ju vara med i EU på italienska. Med det menade han att länderna i Nord, de följer EUs regler väldigt mycket till punkt och pricka, medan länderna i syd oftare struntar i det. Ja, nu har vi ju Ungern och Polen och andra som struntar i EUs regler. Men om Sverige, om man nu tänker sig att sådana som vi skulle få makt att bestämma i Sverige, det är oerhört långt dit, va? Men om man bara gör det tankeexperimentet, om vi då bestämde att nej, vi ska stoppa införsel av varor som är producerade med farliga gifter och allt möjligt. Vi ska se till att kommuner i första hand upphandlar mat som är närodlad och ekologiskt odlad och så vidare. Ja, man skulle förmodligen då stötta på patrull hos EU. Om EU inte bråkar, okej, ja, då fortsätter vi. Bråkar EU så får vi fortsätta ändå. Bråkar de väldigt mycket, ja, då kommer man till en punkt där man måste kräva utträde. Jag finner ingen anledning att driva kravet på utträde just nu, men jag tror inte på EU. Men lyckas de som försöker påverka det och förändra det i positiv riktning, så visst, det är väl bara bra. Och sen det här med flyktingpolitiken skulle jag också säga. Åsa Romson sa någon gång, om jämförde med förintelsen och så. Och det var egentligen en rätt bra jämförelse, fast hon blev ju hudflängd för det. För det, EUs regler hindrar flyktingar från att ta ordinarie flyg eller ordinarie färjeturer. Det är därför som flyktingsmugglare tar dem på usla båtar. Ja, att de tar dem på usla båtar, det är ju därför att EU beslagtar båtarna när de kommer fram. Och därför kostar de inte på sig några bra båtar. Och det är därför så många dör. Det är alltså politiska beslut från EU bidrar till att massor av människor, jag har glömt hur många det var nu som Ellie sa, men att det är massor som har dött där i Medelhavet. Så ja, tack för ordet. Jag satt upp mig själv. Jag tänkte att nu har vi väl avhandlat lite grann detta med frågan om
han ska begära utträde eller inte. Jag ser en annan fråga här som är särskilt viktig. Och det är det så att när man har fokuserat sig på att säga att det viktigaste är att man antingen säger Sverige ut ur EU eller att man bara begränsar sig till att försöka förändra EU, så har man missat möjligheten att skapa tydliga allianser som inte kompromissar kring vissa bestämda frågor. Jag upplever att vi kanske nu förhoppningsvis kan komma något steg vidare på just mera konkreta frågor. Jag tycker Nordbruk är ett konkret exempel på hur man kan jobba. Nordbruk är tillsammans med alla övriga småbrukarorganisationer, de säger nej till EU. Men Nordbruk engagerar sig också konkret och har företrätt hela europeiska Via Campesina i Bryssel i just skogsfrågan, där man då motsätter sig det här med att göra skogspolitiken överstatlig då. Vilket är en politik som egentligen många andra organisationer i Sverige också anser, men de vågar inte säga det nere i Bryssel av någon anledning. Så att det har varit ett väldigt hjältemodigt arbete där. Jag tror ju då att det är viktigt med den typen av frågor som har inte minst en ekonomisk karaktär. Och jag upplever ett allvarligt, jag har ju haft viss kritik, ganska skarp kritik mot vänstern efter Göteborg. På det sättet att man delade upp sig i två grupperingar mer eller mindre. Det ena gänget då är då med de autonoma och så som har fokuserat på vissa typer av frågor. Och Jonathan Pai som deltog lite grann på vårt webbinarium igår, han sa i samband med att vi gjorde en protest 2017 vid EU-toppmötet då att vi upplevde att kapitalismen är för stark. Så därför var det viktigt att skapa allianser i de mera kulturella frågor. Och då släpper man ju naturligtvis sånt som jordbruk. Och man släpper sånt som kampen mot militarismen och så vidare. Och sen har vi ett annat vänstergäng som benhårt då fokuserar just på antiimperialism och så vidare. Och ur detta har det blivit en ganska svår sits då. För den sammantagna program vi hade i Göteborg. Kan vi nu på något sätt börja återupprätta en politik där vi inte skapar motsättning mellan att stå upp för till exempel flyktingpolitik och kulturella frågor samtidigt som vi driver frågorna i ekonomi och mot imperialism? Är det möjligt detta idag? För jag upplever att det är ett jättebekymmer det här, att att man har skapat liksom två block om de i vänstern som har regerat sig. Och Miljöpartiet upplevde jag länge stod emot. Till skillnad från i Tyskland, det är ju rena katastrofen där och då man ställde sig bakom det här, drev väldigt hårt det här med att man skulle delta i krig då. I samband med Kosovo-kriget då, 1999, och nu är den ledande kraften för att vilja militarisera Tyskland och ansluta sig till atomvapenstrategi och så vidare. De gröna är de, alltså värre än de konservativa. Det är just den här uppdelningen man gör. Man satsar på de kulturella fina värdena och sen så vill man ha en mer hård politik då, mot, istället för avspänning. Så finns det någon möjlighet, har jag fel i min bild av att det blivit två läger? Men att det här är en viktig faktor för att kunna också driva en politik. Det som är väldigt positivt nu det är hyreskampen. Där äntligen har ju, där har det gjorts väldigt bra arbete från många olika inte minst vänsterkretsar och olika saker. Att det känns som att där är en öppning om
man också kan få samma förståelse för den typen av problem som finns på landsbygden, fast där hyr man ju inte sin bostad. Men det är minst lika viktigt med samma typ av frågor på landsbygden. Kan vi få en början på en mera systemkritiskt samarbete i samma anda som vi hade 2001 egentligen? Där det fortfarande är fullt möjligt att driva krav mot EU och ut ur EU. Men att man även kan ha allierade med andra också. Det undrar jag. Jag börjar Per först kanske. Mm. Ja, jag vet inte om det var jag eller Erik, men... Ja, jag hänger inte med för jag pratar själv. Så... Ja, okay. Börja du då, så tar vi Erik sen. Okej. Nej, jag ska bara säga detta att jag ser inga som helst problem. Det är klart att man samarbetar om det är EU-kritiska saker, oavsett om det är EU-motståndare eller inte. Vår systerorganisation i Danmark, Folkebevegelsen Mondeo, de har ju haft egna EU-mandat i EU-parlamentet, jag vet inte hur länge, flera decennier. Men så att, och det är massor med olika sakfrågor som har drivits där. Va? Och nu kommer ju då sakfrågorna när det gäller minimilöner och LAS då, va? Så till och med har gått så långt så att LOs avtalssekreterare ifrågasätter EU-medlemskapet. Men och vi har olika roller då i den samverkan, så att säga. Och nej till EU kommer att fortsätta att driva kravet på Sverige ska lämna EU och vi krav på folkomröstning. Och de här sakerna kommer kanske en vacker dag när de kommer. Men vi ska alla driva EU-motstånd däremot på våra olika områden, så att säga. Olika sakfrågor. Men vi ska också samarbeta och därför så tror jag... Och vi ska naturligtvis samarbeta med även sådana som är till och med för EU men som kanske inte gillar då minimilöner och LAS-förändringar till exempel. Eller de här hyresgrejerna. Som också egentligen är ett effekt av EU-politiken. Jag vet att man avskaffade ju då allmännyttan till exempel 2010 eller var det 2009. Så att, nej då, jag ser framför mig att vi ska kunna jobba tillsammans. Tack så mycket. Då var det Erik och sen har Ellie satt upp sig också. Jo, men apropå EU-toppmötet, alltså, jag var ju med och startade en hemsida som hette Independent Media Center där vi skulle rapportera från folkrörelsen under den tiden. Och där vi brukade skoja om att om vanliga journalister stod bakom polisen och filmade folkrörelsen som kastade sten så skulle vi stå bakom demonstranterna på att filma polisen som kastade sten. Inte för att vi tyckte om stenkastning utan och sådär. Och jag intervjuade någon indianhövding som hette Oren Lyons och jobbade på det och sådär. Och jag håller med det som Tord är inne på att vi, ursäkta mig. Att det som jag tycker är väldigt positivt som fanns med under EU-toppmötet var att det fanns en liksom, det var fredsfrågor, det var miljöfrågor och det var solidaritet, det var avskrivning av tredje världens skulder och att det togs på allvar. Och jag har aldrig upplevt det sedan dess. Det är någonting som man liksom längtar. Du är med bara delvis ibland. Oftast, alltså mest passionerad och nu försvann du igen. Kanske också de mest traumatiserande. Jag var ju helt förstörd efter det. Ja, hörs jag nu? Ja, nu hörs jag. Du var helt traumatiserad. Ja. Traumatiserad hörde jag också. Ja, men jag blev ju också, det var ju helt fantastiska dagar och kanske de som för mig privat var viktigast i mitt liv. Liksom. Med väldigt mycket kärlek och passion och att vi ville stå upp för några värden som vi trodde på som skulle göra världen bättre. Liksom. Och som just var att det var så stort. Liksom. Och jag hoppas ju verkligen att få uppleva det igen, att hitta den här, liksom, hitta det momentumet där det var
där man kunde tänka sig att nej, men nu går jag upp till Göran Persson eller nu och ställer mig i vägen och säger du, nu måste vi snacka om de här frågorna. Ja. Förstår ni vad jag tyckte det var jätteroligt, en jätterolig tid att få vara med. Jag ser inte det igen just nu. Ja, det var en bra återkoppling till det där med att det gick då i alla fall att stå upp för många frågor samtidigt. Ja. Det är frågan om det är dags att börja avrunda eller jag satt upp sig. Men jag tänkte kanske att du kunde få säga några sista ord. Men jag tänkte säga något alldeles innan dess då. Att, och det kan ju tänkas att Per också vill säga något sista ord. Du sa ju redan någonting vettigt där på avslutningen då. Men det jag tänker säga är att jag har skrivit på Klarté-bloggen och nu lägger jag in den i chatten en artikel om hur jag ser att bekymren började. Och det är väldigt kopplat till EU när EU gick in då för att bara finansiera kampanjer mot vardagsrasismen, undvika. Man fick inte ta upp statsrasism, man fick inte ta upp EU-kritik, man fick inte ta upp kritik mot svenska staten. Och det var 10 miljoner. Och Mona Sahlin blev ledare för den där kampanjen, men stod i Folkhälsomötet i EU, Jons Vänner och Nätverk mot rasism och AFA gjorde en folkhälsarbete och en bokutgivning. AFA var mycket givande i folkbildning då, och demonstrationer och möten. Men den här tudelningen blev ju sen, menar jag, väldigt tydligt att EU driver en kvotering av rörelserna. Vi ser det hela tiden att man får massor med resurser från EU för att göra begränsade saker där man inte kan ta itu med de här grundläggande sakerna. Och de då skapar den här typen av tudelning. Folkrörelserna sätts på undantag. Folkrörelserna är demokratiska, bygger på att medlemmar tar ansvar, bygger på att man följer upp saker in och ersätts av ett civilsamhälle som hoppar runt och gör tillfälliga aktiviteter lite och dit och delar upp sig i massor med smågrupper som aldrig fullföljer någonting, inte ackumulerar någon kraft. Inte minst så undviker man konsekvent klasskamp, detta med att faktiskt stödja tydliga socioekonomiska intressen, om det är frågan om bönder eller arbetare eller vad det är frågan om, utan det blir en sorts blir ett hov kring EU med en massa gott och fint tyckande och som då ägnar sig åt lobbying snarare än en folklig organisering. Och det här ser jag som ett jätteallvarligt bekymmer och som EU står för faktiskt. Och då kan vi ju inte bara klaga. Alltså man kan inte bara tycka så. Alltså, jag tycker då att den debatt som har varit, Amerika Silvera Saval har skrivit nu om det här, att Attack valde just den modellen, att bara begränsa sig, inte vara mot rasism, inte vara mot militarism, utan bara då de här nya frågorna, till skillnad från Attack i Danmark och Norge. Och så upplever jag Friday for Future gör också. Det är liksom, det är ingenting om att vi ska driva igenom och säga nej till nyliberala lösningar på klimatfrågan, utan det är att lyssna på vetenskapen och så. Och det har ju visat sig vara rätt. Det är ju det som har skapat den här stressen. Alltså, vi måste ju liksom inse det att vi ville kanske för mycket, även om det då var positivt en stund så att säga. Men frågan är vad vi gör nu. Alltså vi kan inte skylla på andra. Vi kan inte knulla på andra. Vi måste ju själva liksom komma vidare. Och där ser jag ett bekymmer då. Men kanske om vi nu kan, för den här konflikten som har varit, de som satsar på kulturfrågor, flyktingfrågor, antipatriarkala och insidsida, och de som satsar mer tydligt på socioekonomiska krav och antiimperialism. Det här är inte bra och det är självvalt som jag ser. Så att det med, ni ser den i chatten där jag har tagit upp, jag kallar för EUs rasistiska dubbelspel i den artikeln där.
jag tar upp den här nödvändigheten att gå emot den rasistiska världsordningen och EUs bidrag till den. Ja, är det någon som vill säga någonting innan Elmi och Per får slutordet? Nej. Då, så, Elmi. Jag vet inte, Stig har räckt upp en elektronisk hand. Ja, ursäkta, jag hängde inte med här. Det var så längst upp i hörnet där, så jag inte såg det. Stig! Okej, jag bara väldigt kort att det här EU försöker ju söndra och härska, jag menar, så gör makthavare ofta, kommentar till det du sa nyss. Sen, allt var inte bra 2001 heller. Jag minns när jag gick med i demonstration där så var det några från Jordens vänner, inte några av er som är med här nu, men några som uppmanar mig till att ropa någon talkör eftersom jag har en röst som är ungefär som en megafon ibland. Och då ropade jag Save the Climate Treaty, rädda klimatavtalet. Jag skäms lite efteråt, jag tyckte inte att det var den bästa parollen. Va? Så att sen fanns det naturligtvis mycket bättre politik också, det är inte det jag säger, men bara för att den politik Tord och så drev då var väldigt bra så betyder det inte att allt var bra då. Och sen Pride for the Future säger ju, visst de säger, lyssna på forskarna, men säger också ändra systemet. Va? Så man kan ta fasta på det mer positiva och samarbeta med det. Tack. Men då Eli. Mm. Ja, var ska man börja? Jag tänker att jag börjar med att återkoppla till Johan och också till Erik som båda har försvunnit från mötet. Men alltså jag tänker så här, Johan Lindroth, att om DiEM25 skulle lyckas med att transformera EU så skulle jag bara bli glad. Så det vill jag säga först. Liksom att får de mer rättvisa och demokrati, ja, men gärna för mig. Sen tyckte jag det var intressant det som Erik sa om just det där momentumet som man kunde känna liksom, i Göteborg. Och sen om man tänker tillbaka att oj, vad långt ifrån vi är nu. Samtidigt så läste jag en artikel häromdagen, också en reflektion tillbaka på Göteborg, att ja, men vi tänkte kanske inte så, men var det inte så att rörelsen på sätt och vis vann den intellektuella debatten och har visat, situationen har visat att vi har rätt. Så Också det är en vinkling liksom och värt att tänka på. Sen vad gäller läget nu så tycker jag egentligen att det är ett guldläge för att prata systemkritik, för att rörelserna ska gå samman och fokusera på kan man säga att ett bra liv för alla, det låter jätteflummigt, men alltså vi måste ju få försöka stoppa eller begränsa klimatförändringar, jobba för fred, jobba för att vanligt folk har det bra liksom. Det är inte den där nyliberala modellen som slår ut mer och mer folk liksom. Jag blir bara förbannad när jag tänker på det, hur det går till just nu. Så egentligen är det guldläge för att organisationer ska gå samman, och det gäller inte minst här i Sverige, men egentligen också då på med andra rörelser i andra länder. Och inte minst Thomas exempel om Arla och filialen och tullarna, liksom, det är helt vansinnigt. Men hur når man fram till folk? Det är det som är frågan, och jag har inte riktigt något jättebra svar tyvärr. Men det är återigen tillbaka till den frågan som Tord ställde lite i början. Vi vet kanske att vi har rätt, eller vi är övertygade om att vi har rätt, men hur får vi rätt? Så. Ja, jag tror jag stannar där och ger ordet till Per helt enkelt.
Ja, Per, ett sista ord, hälsning. Politik är ju att vilja. Det politiska hantverket ska nog hjälpa oss en del. Jag tror på framtiden. De här systemen som vi kämpar mot, de är inte stabila. De har inte framtiden för sig. Vi ska inte ge upp. De kommer inte att rasa av sig själva. Men de är inte så svaga att de kommer att stå i all evighet. Om vi bara förmår att samarbeta och se möjligheterna, sprickorna i muren så att säga, så, och ha en gemensam analys. Och även om vi har våra olika fack som vi jobbar, så samarbetar vi åt samma håll så att säga, så kommer vi nog att rå på det hela. Så att jag ser ljus på framtiden, tänker inte ge upp. Tack ska ni ha. Tack själv, Per, och tack alla som deltog. Vi har imorgon också en ändå mera framåtriktad diskussion kring klimat och fred.